Tjenare, välkommen till Grävklipparmannen igen här. Jag tänkte vi skulle göra något lite roligt idag som jag själv har haft en liten undran på. Och det är ju hur länge går en sån här grävklippare utan olja? För ibland så glömmer man att fylla på och ibland så saknas det, ibland läcker det ut och lite och detta. Så jag tänkte vi ska börja med den här. En Stiga. En 10-årig gammal maskin med en Stiga-motor. Deras egna motor, Kina-motor. Så jag tycker att vi startar direkt. Det är jättespännande det här. Så vi börjar med och tömmer ut oljan på den. Och sen kör vi igång så vi ser hur många minuter det går. Jag har ingen aning, men jag gissar ju på kanske, jag vet inte. Några minuter, 5 minuter, 3 minuter. Jag har ingen aning, så vi får se vad som händer. Nu tar vi och suger ut oljan. Nu bara det roliga. Nu går vi ut och startar den. Jag har ju ingen aning hur lång tid det här tar. Jag har inte undrat det. Men det här är ju en Stiga-motor. En enklare maskin. Nypris. 3, 4, 5 tusen någonstans. Maskinen är kanske 10 år gammal. Så idag börjar vi med Stiga-motor. Sen går vi på en Brix-motor. Och sist går vi på Honda-motor. Så nu finns det ingen olja i den överhuvudtaget. Och den går lite knackigt hit och dit som gamla grävklippare gör. Så nu startar vi den. Får vi se hur lång tid det tar. Innan motorskär. Oj! Jösses, det gick fort. Det hade jag ingen aning om. Jag tänkte jag skulle gå ut och bara greja lite maskin eller något. Jag trodde... Men jag hörde bara ett rassel. Skuren. Jag vet inte hur lång tid det tog, men det kommer vi få se på filmen. Jättekul. Så nästa gång blir det en Brix-motor. Det är inte klokt. Cirka 1 minut tog detta. Det är ju helt otroligt. Så tänk på det nu ni som har såna här maskiner, lite billigare maskiner. Även klipp och detta. Kör inte i slänter med lite olja, för då skär de. Kör ni en kraftig slänt här nu, så här eller någonting, då tar det 1 minut, så skär maskinen. Och det är lite olja i den. 1 minut, det är bedrövligt. Det är en skrotbil också. Men ha det så bra, så hörs vi. Hej!